Warte, da habe ich überhaupt dann. Warte, hab ich überhaupt nicht. Varom där, de var där nere. Nej, de var där vi gick upp. Ja, jag menar det, de var precis mycket under. Ja. På båten där. Jag fattar inte, han inte såg mig. Jag ska spara det där. Jag tror så att båda är ett sånt i huvudet.